Nöjesmassakern presenterar Laura Branigan, amerikansk sångkomet. Harry Brandelius, still going strong. Dessutom, Kix dansar vilt. Brasse Brännström går på muggen. Kockarna bantar. Vilde jägaren skjuter skarpt. Samt trollet Rulle, direkt från Studio B, Nöjesmassakern. God afton och välkomna till Sportspegeln. Nå, hur gick det i matchen? Jo, vi förlorade. Förlorade ni? Jo, det gjorde vi. Vill jag ska berätta om matchen? Ja, berätta lite om. Ja, det började olyckligt att vi förlorade med 5-0 och de började med att göra 1-0. Och sen gjorde de 2-0 och sen så, som lök på laxen, så gjorde de 3-0 och sen fan med dem, de gjorde 4-0. Vet du. Det var ju väldigt dramatiskt. Hur gick det sen då? Ja, sen så, sen gjorde de 5-0. Det var illa. Ja. Men du vet, alltså, det är så när man spelar mot Schweiz, alltså på deras hemmaplan. Jo. Det är svårt alltså. Jo, jo. Men hur kunde det gå så förskräckligt dåligt? Ja, vad fan, vi kom ju ner där utan någon utrustning, vet du, och då är man chanslös. Jag förstår. Ball, ja, ball! Tja, vänta! Ja! Hej alla barn, jag heter Rulle. Jag kan lägga upp håret. Hårrulle. Hej då!
Han är inte mycket till jägare den där. Nej, men bananer, det är han inte heller bra på. Det är svårt att äta banan. Ja, det är det. Du Harry, det är en sak jag funderat på. Har du någonsin sjungit tangokavaljeren? Ja, ofta på gammeldans. Gammeldans? Men ja. det är ju en tango. Jag vill bli bra med hambo. Hambokavaljeren. Får jag bli din hambokavaljer blott för några timmar och få en kyss och kanske fler, och vad sen än sker, aldrig mötas mer. Får jag viska att jag har dig kär, får jag le och dansa med dig ut i en tango där. Varje steg och spär mot lyckan, den sanna livspoesien finner vi i en hambo som för en natt mig bevilja sen mig skiljas igen. Så slut är allt vad jag begär, att för några timmar få bli din hambokavaljer, som en natt du ger din kärlek. Tjo, hej! God morgon mina barn. Det här är pappa, kapten Lindberg, som talar. Och jag ska be för önska er välkomna på denna promenad till daghemmet i Jöken, beläget i korsningen Östermalmsgatan, Sibyllegatan. Om ni nu tittar här snett framåt vänster så ser ni Systembolaget där man kan köpa sprit till ordinarie priser. Vädret är hyfsat och ni beräknar vara framme om cirka 10 minuter. Ha en trevlig resa. Tack. Ja. Jag har en kusin. Och jag träffade honom häromdagen och då berättade han en historia för mig som jag ska berätta för er, som handlar om ett lejon. Det är ute på savannen i Afrika så kommer ett stort, fruktansvärt stort lejon. Mycket större var det, nästan så här stort var det. Så han var ju jävligt stolt, för han var djurens konung, så han gick där och spände sig. Så träffade han en zebra och så sa han: du, vem är djurens konung? Oh, sa zebran, det är du, det vet ju alla att du är djurens konung. Ja. Så gick han vidare och så träffade han en giraff och sa han: hörru, vem är djurens konung? Oh, sa giraffen, det är du, det lär man sig redan i skolan. Så gick lejonet ner till floden och där hittade han en flodhäst och sa han: kan ni gissa vad han sa? Det var han sa, gissa, vem är djurens konung? Och så sa flodhästen: oh, det är du, stora mäktiga lejon. Så vände lejonet sig om och stod en elefant och så tittade lejonet och sa: du, vem är djurens konung? Då tittade elefanten på lejonet, böjde sig ner, fattade med snabel om lejonets svans, lyfte upp honom över huvudet, snurrade honom 28 gånger och kastade honom ner i marken. Då tittade lejonet upp och sa: ja, du behöver inte bli så förbannad bara för man frågar. Mm. Här är Kriminellt. På förmiddagen idag utfördes ett rån på Handelsbankens kontor vid Karlaplan. Bytet gav i reda stålar inte mindre än 285 000 kronor. Sålunda en klar förbättring från förra veckan. Rånaren kom helskinnande undan och vi är på Kriminellt ber att få gratulera till en hellyckad stöd. Fifflet med travkuponger på V65 har ökat och gett en avkastning på bortåt 675 000. Ett glädjande resultat av ett fruktbart lagarbete i sjätte distriktet. Ja. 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 Vår käre Arne Biffen Redig dömdes idag av Gävle tingsrätt till 1 år och 6 månaders straffarbete. Ganska hyfsat med tanke på Biffens tidigare register. Det var en 23-årig kvinnlig polisaspirant från Solna som grep honom in i affären med guldarmandet på armen. Och så över till vädret.
Här uppe i Boden har en lågtrycksrygg passerat in över Finland medfört att temperaturen rasat ner till minus 7 grader. Blixthalka, massor med snuta på vägarna, så se upp. Ett regnområde över södra Svealand har medfört att skogsområdet här runt Kumla har blivit väldigt geggigt. Så planerar ni rymning, så tänk på att ta på er ordentligt på fötterna. Slutligen, efter en lyckad kupp, så glöm inte att anmäla ändrad inkomst till Försäkringskassan. God afton. Hej då hundvänner och välkomna till Hundrutan. Idag i studion så har vi med ett par gäster. Det är Åke Karo och hans lilla hund. Hör du Åke, vad är det egentligen för hund du har i knä? Det är en brun hund. Ja, men du sa tidigare när vi pratade i förra programmet att det var en mesopotamisk dvärgskoja. Stämmer inte, det är en brun hund. Det är en brun hund och den heter? Den heter Stickan, men vi kallar honom Holmberg efter skådespelaren. Kan du tala om vilken skådespelare? Ja, vad heter han? Karl Arne. Karl Arne Holmberg. Karl Arne Holmberg. Den känner väl alltid. Hör du, den här Holmberg, han är inte så speciellt stor, om man säger. Ja, det vill jag inte säga att jag tycker. Han är ungefär så här i alla fall. Ja, det är ju inte så mycket i alla fall. Nej, men så här då. Nu ska vi inte fördjupa oss i detta. Nu ska vi inte sitta och pladdra och bort tiden med sånt skit. Utan anledning till att jag bara kom hit med din hund, det var ju att han kan läsa. Han kan läsa. Okej, okej. Jag tog med mig hemifrån de tre musketörerna av Alexander Dumas. Den kan du lägga undan från början, för det har han läst. Kan han inte läsa igen då? Nej, jag läser aldrig om böcker. Förstår. Han klarar sig inte under i alla fall. Jag tog med mig en bok till. Det är Hemsvona, August Strindberg. Ja, den tror jag att han tycker om. Jag ska höra. Ja då, den läser han gärna. Då har jag Slöp här, Madame Flod på isen. Ja, du kan hålla det så han ser. Ja då. Hur går det? Hur läser han? Det är ju fullständigt fantastiskt. Har du någon förklaring till det? Jag förstår inte hur det går till. Men jag vet ju en sak, och det är ju att han kan se på tv också. Detta och mycket annat ska vi se i nästa hundruta. Fido. Fido, hundvänner. På sista tiden har det blivit väldigt inne med handarbete och nu även bland killar faktiskt. Gösta Engström, skulle du vilja berätta lite om ditt handarbete? Jag är ledsen, men jag måste sticka. Jag är en gammal fiskargubbe sitter och lappar nät. Jag har sån reumatism i ryggen och ont i ena knät. Den här låten, Jag är en gammal fiskargubbe, eller Ungmön på Kärringen som den egentligen heter, den skrevs 1940 av Kai Gullman för Harry Brandelius. Så när jag träffade Harry här innan så sa jag till honom, men för fan Harry, du kan ju inte hålla på och harva den här låten på samma sätt i 45 år, i alla fall 80-talet. Nej, nej, så Harry, det är inga problem. Jag har gjort om den, nu är den modern. Den ska vi se nu! Jag är en gammal fiskargubbe, sitter och lagar nät. Jag har sån reumatist i ryggen, ont i ena knät. Nu är jag både trött och tung och blicken minneslö. Men jag har också varit upp och trotsat storm och sjö. Den allra vackraste lilla ungmön som någonsin funnits på Kärringön. Ja, hon blev min hon, och hon var blåögd, och hon var fager, ja nästan skön. Thank you.
blev min hon. Och hon var blåögd och hon var fager, ja nästan skön. Laura, I love you. I love you too. I love you three. Filmkrönika 13:e. Ja, välkomna till Gyllene klippet. I kväll tänkte jag att vi skulle tala om en av de stora svenska filmerna genom tiderna, Sanden brinner. Errol Johansson, du spelade huvudrollen i den filmen. Vad minns du av den idag? Ja, det var väl mest att det regnade hela tiden. Jag tänkte nog mer på dina konstnärliga intryck. Ja, det var väl det där jävla regnandet. Det skvalade hela filmen. Filmhistorikern Peter Niklasson, du har skrivit en doktorsavhandling på Sanden brinner. Hur upplever du regnproblematiken? Ja, det är ju så att det regnar ju lite i början av filmen och sen så regnar det ju en hel del på slutet. Men däremellan är det ju inget regn alls. Men jag kan ju tänka mig att många människor så här 25 år efter har intrycket att det regnar hela tiden. Men så är alltså inte fallet. Errol Johansson, en av filmens centrala scener är när du sitter på den här lilla bykrogen. Ja, just det. Då regnar det så in i helvete. Och det sa jag till regissören också. Hur fan kan det regna när vi är inomhus? Ja, jag skulle nog säga att just i den scenen regnar det inte faktiskt. Nej. Regnar det inte? Det vräkte ju ner. Jag hade ju vatten i skorna i 3 dagar. Jag har i min avhandling visat varje scen var det regnar och inte regnar. Och där regnar det inte. Jag skiter väl i din avhandling. Jag var där. Okej, det regnade inte. Det vräkte ner. Det var som att stå och lira i ett badkar. Jag vill inte vara påstridig. Men det var faktiskt så att där regnade det absolut inte. Det regnade inte en enda... Hörru du, din jävla akademiker. Jag säger bara en sak. Jag var där. Och jag säger att det regnade så in i helvete. Det var värre än en världsomsegling under havet. Hör du det? Nej, Pinocchio. Det tycker jag är fin det. Torrt och fint! Ja, vi kommer väl inte så mycket längre i den här debatten. Vi ska istället titta på en nykomling på den svenska filmhimlen. Jag tänker på den nya Hälsa den där hemma. Kväll! God morgon! God morgon! God morgon! Hej! God middag! God middag! God middag! Nej, god middag, god middag! God middag, löjtnant! God middag, god sigar! God middag! God middag, mina herrar! Spelar ni egentligen? Heaven can wait, we're only watching the skies.
hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? As we turn our faces into the sun, praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever, forever and ever? Kväll och välkomna till Fågelrutan. Vi har som gäst här ikväll Ernie Fågelberg som har som hobby fågelskådning. Hör du Ernie, som fågelskådare gäller det väl att iakttaga största försiktighet, eller hur? Ja, och fåglar. Jag förstår. Och medan Ernie skådar vidare så ska vi titta på en av vår tids förnämsta fågelimitatörer. God afton. I min serie fågelimitationer ska jag ikväll be att få göra blåmässen. Pip. Det finns en del människor som säger att fågelskådare till slut i princip börjar anamma fåglars beteende. Stämmer det? Det är helt fel! Skrivit den här sketchen.
Du Helge. Mm. Det här är en vinst alltså. Vadå vinst? Jag sitter och krökar här på Kanarieöarna. Vad menar du med det? Ja, men ta till exempel hemma. Det kostar alltså en sexa whisky 50 spänn, va? Ja. Och här kostar den 15. Ja, ja. Men jag dricker gin, jag vet du. Ja, men Helge, vad fan, det är bara ett exempel, Helge. Ja. Det är gin och skit, det är ett exempel, Helge. Du måste se de stora linjerna. Ja, ja. Så gin kostar... Om man nu ser så på varje sån sexa man dricker tjänar man alltså 35 spänn, va? Mm. Om vi då drar i oss en 75 per man på, om dagen. Ja, det gör vi nästan, va? Minst. Ja. Då tjänar vi. Då blir det 75. Där, det delat med 6. Mm. Det blir 12,56. Ja. Oj. Och sen. Oj. Och så billig. Ja. Oj, jag kan få ett 2,6 till, tack. Det är ju ren i vinsten det. Ja. Ja. Och man. Då säger 12,56 gånger 35, ska vi säga 12, man spiller det lite, va? Ja. 12 gånger 35. Ja. 12 gånger 35 spänn. 30. Gå, 35. Ja. Tyst med Helge, jag räknar. Då blir det 420 spänn i vinst på ett helrör. Oj, ja. Det är förvånansvärt. Ja. Men du, om vi sen är här nere i 14 dagar, man får ju Helge för fan. Det är ett exempel, Helge. Ja. Det är ett exempel, Helge. Ja. Fan, du måste fan, Helge. Jag får ett exempel. Kan inte bara sitta och kröka, Helge, för nej. Fan. Nej. Och nu är jag här i 14 dagar, va? Ja. Och sen kan man räkna bort en halv dag när man kommer, för då hinner man inte resa så jävla mycket. Då blir det 13. Likadant när man kommer hem, då blir det alltså... 13 dagar, vet du. Ja. Det blir 5462 kronor. Hur fan räknar du ut det? Okej, så på två man. Ja? Det blir 10,920. Mm. Och sen resan kostar 3,000. Helge! Ja? 3,100 per man. Ja. Då blir det alltså... 6,200. Det är säkert inte hon har räknat. Nej, över så. Jävla Helge! Ja! 10,920 minus 6,200. Det blir 4,720 spänn. I ren vinst. Vi skulle stannat en månad, Olle. Du, vad fan. Tror du att vi kan röka varsin limpa om dagen? Det är pengar att tjäna. Tjena, Jansson. Läget. Tjena. Tänkte hacka i dig något speciellt, eller? Det är bra. Ja, då kör vi med detsamma. Dyrt och dyrt. Vad fan, sjögurkarna brakar höjden. Sojan får du fan om inte gratis. Nej. Här då. Hårrullar. Och rullar, sa du det? Vårrullar. Tjena Jönsson, läget? Tänkte hacka i något speciellt? Jag tycker det har blivit så dyrt. Dyrt och dyrt, vad fan, sjögurkarna brakar i höjden. Vad fan, tror du det här är gratis? Nej. Här då? Nej. Sur. Jag klarar det här med, men det var en jävla soja. Tror du det här är gratis? Du, nej. Och så två år. Vad jag gillar med dig, Harry, det är att du håller dig liksom ajour med tiden sådär. Tänk bara nu på den här ungmön på Kärringön. Alltså, om jag var ung så skulle jag säga, vilket klös det är i den låten när du gör den nu i din nya variant. Ja, man försöker så att man kan, men det där var ju ingenting, vet du. Då skulle du se med nya video. Video? Va? Men jag har ju Blondelius. Ja, men det är bara helt för mycket. Mm.
gamla Nordsjön som svallar och brusar. Under vindarnas växlande gång, sedan urminnes tider oss tjusar din betagande rytmiska sång. Och jag känner hur skeppsdäcket svajar vid din böljas förtrollande smek, medan stimmet av tumlare ilar fram med vårt fartyg i glittrande lek. På det blånande fält vill jag dröja, ty du är mig kär vart det bär. Alla världens nationer i dig flöja, följande din liv mellan fjärran och när. Ur det djup hämtar fiskan sin äring, du välvande nyckfulla har. Likaväl du ger sjöfolk dess näring, så kan du bädda bland tången dess grad. Men det är skönt när man får lätta ankar och sticka ut på böljorna det blå. När vi passerar dagers bankar, från fiskeflottan en hälsning vi får. Var helst en svensk sjöman på jorden vankar, har en Nordsjön i blodet ändå. Därför hälsar han glatt med ett kraftigt hurra den gungande Nordsjön blå. Du är grej, Tari. Du är fräck, vet du. Jag gillar din pryl. Den är helt brottatung. Nu i den här videon så kommer du gå hem i stugorna så det bara brakar. Lita på mig, Harry. Du vet, jag är proffs i den här branschen. Jag har varit med länge. Det är bara en sak, Harry. Du måste tona håret. Du måste bleka det. Det kan inte bli vitare. Jo, för fan. Då kommer småbrudarna älska dig. Eller hur, Laura? Nej, hon begriper inte sånt här. Kom igen. Ja. Have you ever done any video? Any who? Video. Yes. Have you? Like this one? No, never. Just like that one. Yeah, just like that one. And that's all. I was going to ask you, what do you do when you don't sing? Vad gör hon inte sjunger? I do sports and run around and hunt. You do hunt? That was really hard. Hon jagar. What do you hunt? What do you hunt? Men. Ja, då ska vi inte prata mer om detta. Det är... No, I'm joking. Okay, well, we are saying this only because this is going to lead to a small film. Vi säger det här bara för att detta ska leda till en film om en jägare, den vilde jägaren. Och han jagar också, men han har hittills aldrig lyckats träffa någonting. Och nu pratar jag för att det ska börja nu! Välkomna tillbaka till Fågelrutan. Nu har vi här i studion Ernie Fågelbergs bror, Svan Olof Fågelberg. Vill du berätta lite om dina små skyddslingar? Det ska jag gärna göra. Jag tänkte bara om redaktören vill hålla truten. Jag kan börja med den här. Det är en blästrad sockel i furu. Robust, slitstark, men givetvis finns det enklare varianter. Som här. Har vi en enkel sak, masonit, sockel, väldigt enkelt sitt utförande men fyller ändå sin funktion. Jag vet ju många, jag har förresten vänner till mig som tycker det här är ett väldigt bra alternativ. Mycket bra sak. Men vill man ha lite exklusivare så finns det ju den här socken i pockenholts. Ett slag som man kan förnissa, kanske linolja innan själva förnissningen. Så. Ja. Men min personliga favorit, det måste jag säga, det är den här montagen. Det är en robust spånplatta som har toppats med en björkbit som har fått ett väldigt vackert överdrag av sån här sikaputs. Slagfast. Mycket vacker sak. Ja, jag berättade förra veckan om en kille som en kompis uppe i Gällivare som har en Lloyd. Och det är väldigt många nöjda norrlänningar som har hört av sig och tyckte att det var en jättefin dialekt jag pratade.
Så jag tänkte att jag skulle göra en norrlandsgrej till om en Lloyd. Det är samma kille, han ringde själv och så sa han, du har inte hört resten av historien. Nu är jag norrlänning. Ser ni skillnaden? Ja, så ringde han så här. Hörru, du har inte hört resten av historien. Vet du vad fan, jag skulle upp och fiska, vet du, med Lloyden, vet du. Så tänkte jag, man får ha lite skaffning. Så jag drog in till bolaget i Gällivare, vet du. Startade utanför, vet du. Slängde in ettan, vet du. Drog upp han i 80, vet du. Slängde in tvåan, vet du. Jag var inne på bolaget, det är väl en 4 mil. Det tog väl en så här 6-7 minuter, vet du. Så kom vi in på bolaget, vet du. Så här, tjena, så här. Skulle ha lite brännvin. Ja, det, sa han. Hur mycket ska det vara? Ja, vad fan, sa, hur mycket kan du undvara? Ska ut och fiska en vecka, vet du. Så i alla fall sen lastar in, vet du, Lloyden. Man fäller baksätet till Lloyden, vet du. Det rymmer hur mycket som helst, vad fan. Vet du, in med 28 backar. Han har lite svårt med språket, den här grabben. In med 28 backar, vet du, med starköl, vet du. Lloyden var knappt halvfull, vet du. 17 flaskor Koskenkorva. Det brukar göra en liten fruktvål på, vet du. Man blandar 17 flaskor Koskenkorva, stänker man i lite citron. Man får försiktig, vet du. Det är så lätt att ta fruktsmak, vet du. Och sen ut på vägen, vet du. Starta Lloydjävlen, vet du. Låter som en Ferrari, vet du. Kör igång, vet du. Kör kanske en 7-8 mil, vet du, uppe i fjällen. Då stannar biljävlen, vet du. Det var sabotage, naturligtvis. Den går ju som en klocka normalt, vet du. Så står jag där och funderar vad han ska göra, vet du. Kommer polisbilen, vet du. Tjena grabbar, sa, det är gamla kompisar till mig, skolkamraten. En heter Erik och den andra heter Erik också. Alltså, ska du ha hjälp, sa de. Ja, vad fan, sa, kan ni boxera mig, sa de. Ja, det kan vi göra, vet du. Är det så jag tycker det går lite fort, vet du, så tuta, sa de. Ja, det är inga problem, sa jag. Så ligger vi där och kör lite fint på vägen, vet du. Kanske den som är 50-60, vet du. Kommer en Stockholms jävel i en Porsche, vet du. I 220. Och snutarna Erik och Erik, de glömde ju mig, vet du. Efter den här jävla Porschen, vet du. I 220. Och jag tänkte, vem är dra åt helvete, så har börjat tuta, vet du. Sen hörde jag lite senare, vet du, en kompis som bor uppe på vägen, vet du. Han såg det här, vet du. Han in, ringde till sin granne som bodde 19 mil längre bort. Det var närmsta granne, vet du. Hej, det är Birger. Du, titta ut genom fönstret om en stund. För då kommer en Stockholms Porsche i 220. Och efter den är det en polisbil som jagar. Och allra sist så ligger en Lloyd och tutar från omkörning. Hej alla barn. Jag heter Rulle. Jag kan ta tjejer på bröna. Hej då. Trumslagare, det är ett märkligt släkte. Det finns alla olika sorter. Till exempel nybörjaren, han som precis har fått sina trummor. Han vill ju, vi ska se några exempel. Och framförallt nybörjaren, han som vill spela på allting på en gång. Trumslagare som är blyg. Lat. Förbannad. Matglad. Japansk. Kinesisk. Tysk. Kokett. Kokett. Kokett.
Nästa Jon, det är att det är en packad trummis. Matrutan ikväll kommer att handla om bantning. Men först ska vi titta på en liten film om en bantares alla ved och möder. Man är i pannan och så massor med smör. Mm. Vet du vad jag brukar göra? Nej. Jag brukar bränna av dem med lite konjak. Ja, precis. Och fransk senap. Mm. Jag brukar tänka som så, just den där kombinationen fransk senap, konjak, grönpeppar, grädde och så tror jag. Den grejen som då Ja, vet du vad som är jättegott till också? Mm. Det är sån här klyft potatis som man slänger in i en jättehet ugn. Ja. Så blir de så där alldeles gyllenbruna och knapriga och lite fluffiga. Ja, sen när man sätter tänderna igen så är det först lite motstånd, va? Och sen klappar det bara så sjunker det på igen. Så har hela den här krämigheten. Åh gud, vad gott det låter. Ja, jag älskar ju den. Men det är klart, vi käkar ju lite på det också. Alltså, vadå? Jo, ja, det har jag berättat, för det är Olle är ju väldigt förtjust i toast i Skagen, va? Åh, massor med lax och löjrom. Mm, hemmagjord majonnäs. Ja, vet du vad jag brukar göra med den? Jag brukar röra ut den med lite extra grädde och få en liten len. Olle, det blir inte mer. God afton och välkomna till Matrutan. Och jag säger särskilt välkommen men till min kära vän och kollega Werner Melon. Välkommen Werner. Tack ska du ha Werner. Det är alltid lika roligt att vara här Werner. Det är roligt att ha dig här Werner. Tack ska du ha Werner. Tack ska du ha. Och vad hade du tänkt att vi skulle laga för mat idag? Idag hade jag tänkt att vi skulle laga väldigt lite mat. Ja, jag förstår. Lite men gott. Ja, inte speciellt gott heller. Nu förstår jag inte riktigt hur du menar. Det är ju så att det är många människor som har sitt problem med sitt vikt. Vikt? Nej, vikt. Alltså vikt? Ja, det är så att vi svenskar helt enkelt är för tjocka. Och därför så tänkte jag att vi skulle titta på en liten bantningsmiddag. En bantningsmiddag, ja. Ja. Och vad har du då där? Här har jag själva förrätten. Men jag ser ingenting. Nej, det är ett av mina bästa bantningstips. Det är att hoppa över förrätten. Hoppa över? Nej, hoppa över. Ja, jag förstår. Ja. Och där har du då alltså själva varmrätten. Ja, genau. Den ser mumsig ut. Ja, den är väldigt mumsig. Får jag se? Ja, titta, där ligger ja. Den. Ja. Det där är inte små potatis. Jo, det är det. Det är det. Ja, det är det. Ja, vad har du så sen att bjuda på? Ja, som avslutning. Så brukar jag en sån där, en schwarzwaldtårta. Men vad säger du? Jag säger en schwarzwaldtårta. Ja, jag hörde det, men är det verkligen lämpligt som bantningsmaten? Jag tycker som så att man ska inte vara alldeles för sträng eller rigid. Utan är det så att man har varit så duktig och ätit så lite, då ska man unna sig något gott till efterrätt. Ja, annars blir man ju också dessutom väldigt hungrig. Ja, naturligtvis. Vi ska väl säga detta till våra allra tjockaste tittare, att det går lika bra med selleri. Och därmed säger vi slut för idag från Matrutan. Tack, Werner. Bye.
Pass på, pojka. Mm. Ja, vad säger vi nu? Vi säger som Harry Brandelius brukar säga. Hej då! Hej då! Rulle. Jag kan göra skitlukt av talbar. Hej då. Och du, glöm inte fars dag på söndag.